Nej men tjenare! Välkommen till en ny video med mig. Det är jag som är Pistafan. Idag ska vi dekorera lite grann. För att gissa vad? Det är snart dags för årets julkalender. Oh my god, är ni lika taggade som jag? Det tror jag att ni är. Kanske. Kanske är ni det, så tryck på tumme upp. Så kan jag se ifall ni är taggade eller inte. Idag ska vi dekorera. Vi ska sätta upp julgranen. Ska hänga upp julgardiner. Och sen får vi se hur mycket mer jag har att dekorera med. Vi ska sätta upp greenscreenen också. För om ni inte visste det. Jag brukar använda greenscreen. När jag har klätt ut mig till jultomte. Och säger god jul. Och så vidare plus. Ja. Om ni inte sett tidigare julafton-videos. Eller julafton-videos. Julkalendrar. Då får ni gå in på min kanal. Jag kan trycka på. Det finns någon länk. Någonstans. Gå in på youtube.com, sök på P-Staffan, tryck på kanalen, titta på alla julkalendervideor. Kom tillbaka till den här videon och fortsätt titta. Oh, titta med julgran! Jag älskar ju julen, men av någon konstig anledning så är jag en ganska liten julgran. Det är helt okej. Okay. Ah, julgrejer. Även ha den här fina julmattan. Så där ska den vara. Sen ska vi ha bottenklappan grejen. Där hade ju kunnat vara en julkalendervideo. Typ, Per-Staffan dekorerar julgranen. Åh, vad fint det blir. Så. Som sagt, jag har ju inte den största julgranen. Men det är det finaste. Det är ju inte det finaste heller. Ska jag faktiskt erkänna. Den kostade 99 kronor. Och då får det vara helt okej. Toppen är lite krökt. Och jag tror inte jag har någon, jag har en toppstjärna. Det borde jag köpa med. Jag behöver ju köpa mig en ny ljusslinga. För att min ljusslinga, den är lite kass. Jag fick en ljusslinga som är att det är trådlösa ljus. Vilket är amazing, för du kan sätta upp den. Och den är jättesmidig. Men problemet med att den är så smidig, det är ju att den är väldigt osmidig när man behöver byta batterier. Att du behöver byta typ 24 batterier och de tar slut någon gång. Det finns tyvärr ingen timer i dem heller, utan du måste starta den via fjärrkontroll. Vilket också är smidigt, men också störande. För man vill ju att den ska lysa när man vaknar på morgonen, innan man vaknar på morgonen. Man vill ju att den ska slockna när man ligger och sover. Ilans problem. Den här ska vi hänga upp någonstans. Mr. Rudolph, han måste göra med. Jag ska inte stå här vid granen. Men den här ska stå här. Jag har ju en sån här tomte. Han ska stå här och mysa. Och sen så har jag en Rudolf som också ska stå här. Vakta graden. Åh, får vi se hur det kommer då? Det har paket i år. Jaha, det ska vi öka i sin Rudolf. Och här har vi mina julgranskulor. Jag har en varmkorv. En liten nötknäppare. Sen så har jag här med. Jag har en saltgurka. Och en jultomte. Jag har Mr. Katte som har katthuvud. Han ska också ha med. Här är mina trådlösa ljus. Supersmidiga. Förutom det är att de dör då. Vi ser om de funkar. Då var slut. Så de här kommer jag nog skita i. Har vi den här? Ett ljus. Det var det. Jag har en duk här vi ska lägga ut också. Den här duken. Jag köpte en hatt på Tradera en gång i tiden. Och då låg den här duken in i den här hatten. Den är lite julig sådär. Det kanske är cursed och liksom haunted som tusan, det vet jag inte. Medelpad, rika land, såg vid, såg en gång. Såg vid, såg. Trots trulig vinter, jag längtar dina blåa urberg. Det känns som att läser man upp hela, då kommer spökena att ta den. Det kan vara så. Jag tror vi väntar med den andra hälften. Eller så läste jag tillräckligt för att The Ghost of Christmas Past ska komma och haunta mig ikväll. Det får vi se. Nu ska vi klä granen. Du-bidi-du, jag menar du-bidi. Kan man smidigt bara snurra på granen så. Då har vi klätt där lite grann. Jag har ju tyvärr inget glitter. Eller jag har ett glitter som jag skulle kunna ha i och för sig. Jag köpte ett glitter häromdagen. Men jag egentligen tänkte ha för någonting annat. Men jag har det här. Det skulle vi kunna ha i. Hur långt är det? Det är 3 meter. Nej. Jag köper ett nytt glitter istället. Och har i. Jag vill ha lite fluffigare glitter tror jag. Och det har jag faktiskt på Buttricks. Så att det blir nog det istället. Nu ska vi byta gardiner. Det ska vi göra snabbt och smidigt. Köp de här.
som har samma mönster ungefär, eller det är guld och det är rött. Men de matchar väldigt bra tillsammans med julmatta under julgranen. Så. Swish. Så där. Julgardiner uppe. Och nu har jag ju har den här som jag ska sätta upp. Den är typ redan färdig. Den ska stå på mitt bord där borta. Där ska den bo. Fast inte exakt där kanske. Sen har jag inte så mycket mer dekorationer som ska upp. Jag har en julstjärna som ser ut så här. Men jag vill köpa en större julstjärna för den är så himla liten i mitt stora fönster. Och sen så har vi det jobbigaste som vi ska göra. Och det är inne i sovrummet. För här ska jag sätta upp min green screen. Och här har jag ju en bänk som jag även lagt täcke på. Så jag behöver en liten rokad här inne. Och flytta sängen för att kunna flytta allting ett snäpp. Sängen den ska flyttas hit och den ska flyttas dit. Och det får ni se hur det blir om en sekund. Bam! Det är en sekund senare och jag har fått flyttat. Så nu ska greenscreenen upp på den här vägen. Ni kanske undrar varför jag valde att flytta förresten. Sängen och allt det. Varför ni nu skulle vilja undra det. Men det finns en orsak till att jag inte använder bänken som är bakom mig nu. Och det är för att den är betong. Den här är i trä. Det betyder lättare att bara fäkta upp det som man la upp på den här. Där har vi den. Kolla här nu när jag går in i en skog och försvinner. Oj, träd! Det här kommer vara toppig. Då har vi förberett inför julkalendern 2021. Välkomna säger jag. Vi ses den 1 december med första avsnittet. Ha det så bra. Så ses vi. Hejdå!